치러 다음 분께 Underbart! Vet ni, vi har inte alls räknat med det här. Ärligt talat. Ja, naturligtvis. Ni är så snälla och vänliga så vi kör väl ett extra nummer då. Men i ärlighetens namn så har... Ja, det hade vi inte räknat med. Jättekul! Och vi fortsätter på Joe Cocker-temat och så tar vi... Ja. Det fanns ju ett band som heter Box Tops på 60-talet. Jo, det gjorde visst det. Och de gjorde en låt som hette The Letter.